Idag är vi på Jump Yard och jag har med mig en gammal skatavän här. Och jag kan får jag visa vem det är. Tada! Det vi ska göra idag, vi ska visa arenan först hur det ser ut här. Och sen ska jag och Elis köra tävling. Oh ja. Men vi har en twist. Den som förlorar måste bada i sjön. I år, och liksom det är inte sommar, det är ju vinter. Så en av oss kommer få bada idag. Ni får ju kommentera vem ni tror kommer få bada. Vi börjar med att visa hur det ser ut. Det här är ett roligt ställe. Parkourbana med trampoliner i. Ja, sen har vi sånt här om man är duktig på gymnastik. Nej, inte jag, så jag visar inte det. Här är ju idag för de som gillar att få höjd. Här kan man hoppa superhögt. Oj. Oh. Ja. Ja, så är det ännu mer trampoliner. Ska du inte köra den här nu när du väl är... Nej, men grejen, vi ska ju tävla snart. Så det här är ett av tävlingsmomenten. Hinderbanan, vem är snabbast på den? Vi går vidare. De har till och med en fotbollsbana här. Kobe! Den här är ganska cool. Ser du röda linbanan här? Harry Potter-gungan. Den ska också tävla i. Det här är min favorit för att... Här kan man öva på skidtrick. Och det unika då, för att det ligger i Åre, är att du kan träna här och sen drar du ut på eftermiddagen i backen och gör det på snö. Okej, nu ska Anton, han ska visa hur det går till här. Ska vi se här, Anton. Easy peasy. Så här lär man sig saker på ett säkert sätt. Det gillar jag. Vad säger du? Ska du köra den? Ja, den här ska vi köra också senare. Också en deltävling. Mm-hmm. Elis tror jag är lite rädd. Nej, skiträdd. Okay. Ja, men nu tycker jag vi börjar tävlingen. Ja, oh, jag börjar redan svettas. Ja. Av nervositet. Börjar